Markus, du spränger en bil. Ja, vet inte fan om chefen skulle gilla det alltså. Vi gör det ändå. Okej. Okay. Helvete! Tror du chefen är? Jag vet inte. Hoppas inte i alla fall. Då sa tack. Det var chefen. Om ni inte börjar skrika nu, så skulle ni pojkar kunna berätta för mig vad det var ni tänkte på. Tänkte vad? Ni satt i två av våra mest utvecklade vapen och sprängde i bil i en av våra krigsfria zoner. Och inte nog med det. Det var en barn i den här bilen. Chefen, jag ska... Inga män. Ni sa inte män. Ja, men nu räcker det. Ni får sparken. Alltså, hallå, det, dra inte för slut. Nej, ut! Båda två, ut! Nu! Läxagent. Och gissa vad han sa till mig. Nej, i alla fall. Jag vet att vi ska tillbaka till jobb. Du måste komma hit fort. Nej, det är vår chans. Ja, kom fort. Ja, hej. Kom, ska du döda.
han kommer snart. Ja, det borde han göra. Vad är klockan liksom? Han kommer. Upp, kringla. Nu kör vi. Jo. Ett, två. Della! Vad gör du? Shit. Han är död. Vad ska vi göra? Jag tror inte att skulle dö. Men du hoppar. Vi får vi lägger den hos mig så länge. Men jag tror jag har lite fel. Ja, han får vara där tills vidare. Okej. Vad kan det vara som är så himla viktigt här inne? Dåliga nyheter. Kom. Kolla själv. Vad betyder det här? Vi dödar fel person. Vi måste döda den riktiga. Som tur hittar jag den här i hans väska. Jag tror den är ganska farlig. Jag har någonting med honom att göra i alla fall. I alla fall. Och jag hittar den här också, i hans väska. Så nu går vi döda den. Vi ska alltid handla om dig. Handla om mig? Vi dödar en oskyldig människa, vi måste ju gå döda. Vad spelar för roll? Du ska alltid bestämma. Spelar du för? Vad menar du med det? Nej, jag skiter här. Va? Jag kan inte skita i det här. Jo, det kan jag. Men gå då. Ja. Jag behöver till dig. Fuck you. Killen förtjänar en begravning, vi måste ge henne. Jag har inte tid. Du har rätt, vi måste dra. Vi tar den mannen. Ja, vi drar. Hej! Hej! Hallå, öppna! Öppna, vi måste prata med dig.
Linus, jag måste avsluta det här. Tryck på den stora. Nej! Blinka fan. Jag blinkar. Vad gör? Nej. Alltså.